Det är för lite hur Bertil sagt mig. Bra underlag och snö. Vad mer kan man begära? Det är tufft att ha vintervila. Jag kan förstå honom delvis. Det är kul att se att de är villiga. Att de är på? Japp. Jag tvingar min häst på ridtur. Om vi kör distansen nu, då kommer vi galoppera genom hela distansen. Och ha en puls på 300. Jag bara, det här gick inte så bra. Men det gick fort. Det klarar inte, va? Jag vill ställa upp i tävlingsklassen då, så vi inte har någon minimitid. Ja, precis. Åh! Kanske som en skärmtroll. Det är skönt att ha en sån här lugn skrift. Ja. Jag vill inte ha Men hörru, du hittar väl ingenting att hoppa på? Men han gjorde något framme. Kanske var bra att ha en tvåmansridning idag. Jag tror att det var så bra. Roligt när vi kommer ut på asfaltvägen sen. Ja, det är faktiskt snön som tar emot. Japp. Det borde lite spunk i honom, hörru. Det är bra att ni kan trigga varandra. Tyckte du att det skulle gå om nu? Men det tyckte inte jag. Sorry. Varje så här litet gupp kan man väl hoppa över, kan man inte det? Jag tänkte att jag ska gå runt gravfritt, vilket innebär att jag ska gå av en sån här skäl.